Har du också lådor fulla med gamla skatter i form av dia och negativbilder hemma? Kanske är det då dags att börja digitalisera dem. Kalle Rosenqvist, chefredaktör på Kamera och Bild. Välkommen. Ja, hej, tack. Du ska ju hjälpa oss med det här. Är det svårt det här? Alltså både ja och nej. Man kan säga att det är väldigt lätt att göra det grundläggande arbetet för att få in dem digitalt. Men vill man göra det superbra, då får man ju liksom ligga i lite, kan man säga. Men om jag har lite gamla bilder hemma, kanske lite gamla diabilder, för det fanns ju en period där åtminstone mina föräldrar tog mycket diabilder och så hade man så här projektor och så här duk som man aldrig tog fram. Exakt. Ja, vad behöver man för prylar? Precis, och då finns det finns egentligen två alternativ, kan man säga. Det ena är att man skannar in dem. Och då använder man ju, det är ju som en kopiator, alla vet säkert vad en skannar. Och då kan man ta, om vi säger att man har platta bilder, då kan man skanna dem i skannern såklart, lägger dem och skannar. Men det går ju också att skanna in om man har såna här diabilder som man lägger så här på en skanner och skannar in. Det är oftast väldigt bra. Så, går det både med så här gamla negativ och med diabilder? Ja, det finns sådana funktioner, precis. Och så finns det ju även såna här, det här är också en skanner som man placerar bilderna och så sen så skjuter den igenom en motor och drar och så skannar den in då. Så det finns även sådana som ser ut så här som så att säga fotograferar av. Och det kan man ju även göra om man tar en massa tillbehörssatser till en systemkamera som är digital som man har. Mm. Så då kan man fota av dem, kan man säga. Så att skanna och fota, ska jag säga. Vilket är bäst kvalitet då? Ja, men precis. Det är en bra fråga. Man kan ju tänka sig att det handlar om ekonomi, det handlar om tid och det handlar om kvalitet. Ja. De tre grejerna, kan man säga. Att skanna, då kan man köpa. Du kan köpa en skanner som oftast ligger de ner. Det här är en gammal skanner, men oftast ligger de ner och så förs det in bilderna eller diabilderna som man lägger. Då blir det väldigt bra kvalitet. För att du kan få med så att den tar bort damm som ligger på bilderna. Och det gör den automatiskt. Då, liksom. Mm. Och så sen så kan man skanna flera gånger, då blir det högre upplösning. Men att fota, det är ju det som går väldigt snabbt, att man fotar av dem. Mm. Och då kan man använda en digital kamera för att fota av dem, så att säga. Mm. Och det är då man gör så här. Här har vi till exempel en remsa med negativ. Då. Ja. Så då för man in den, just i det här fallet, så här. Och så sen så när man tittar här så ser man ju bilden. Man kan ställa in liksom fokus på den här och göra alla justeringar som behövs. Ja. Jag vet inte om de här... Ja, precis. Här har vi ett exempel. Nu ser man... Det är lite roligt. Om man tittar på den här bilden så ser man en negativ bild som är liksom vänd som den är. Men färgerna är inverterade, så att säga. Nu har jag tagit ett lite bildutsnitt som är lite större som man ser runt omkring. Och här har alltså kameran i det här fallet, här har den gjort om så att det direkt blir rätt i kameran. Men blir det då en färdig bild som du får, eller måste du redigera den lite? Får du massa vita kanter? Eller blir det en Nej, men så här blir den som vi ser nu. Den tredje bilden här nu som vi ser. Så liksom man kan välja beskäringen i kameran genom att man dels väl ändrar utsnittet, men även hur man justerar liksom fokus, kan man säga. Så att det är ju, allt handlar om liksom hur man ställer in den för att det ska bli bra. Och det såg vi resultatet där. Finns det där till alla systemkameror? Ja, eller? Men det finns ju. Du kan ju köpa sådana adapter som passar till alla kameror. Och så sen här så finns det liksom... Just den här, är en tillsats där man kan stoppa in diabild så här. Och så kopplar man till sin kamera och så fotar man av. Sen kan man ju redigera vidare i Photoshop då, om man vill göra liksom ännu bättre kvalitet. Är det dyrt? Både ja och nej. Beror på vilken man väljer av de här olika teknikerna då. Om vi säger att man ska skanna in, då kan du köpa en sån här billig för kanske 1000 lapp. Det blir ju väldigt bra, fast det blir inte lika bra som om du betalar 3000. Mm. Och du vill ha riktigt bra kvalitet, till exempel om du har fotat med eller din pappa eller förälder eller mamma eller något som har fotat med mellanformat, då behövs det ju en större skanner som är dyrare. Och då talar man kanske 20, 30, 40, 50. Det finns ju skannar för 100 000. Ja, just det. Man väljer själv, kan man säga. Ja. Men om man har den här tillsatsen, så att säga, vad heter den förresten? Ja, precis. Det är en diaduplikator, brukar man kalla det, så att säga. Så man sätter i antingen diafilmen eller ja, man kan ju ta negativ då, liksom, som i det här fallet. 1500, 2000 begagnat går ju också att hitta. 500 kanske för en sån här. Och så sen gäller det bara att kolla så att det passar för ens kamera, så att det är liksom rätt filtring. Man skruvar ju på det här på objektivet, kan man säga. Det finns ju en bildskatt hos många eftersom just diabilder bara ligger. Ja, exakt. Det är ju precis så som det är här. Jag tog med några stycken här av diabilderna som min pappa har fotograferat när han var ute och reste i världen på 50-talet främst. Det är ju fantastiskt. Det är lite det jag ägnar mig åt också här nu under våren, kan man säga. Jag har fotat in
med 1000 bilder ungefär. Och det, använder man fototekniken så att säga, att fota av, då går det väldigt snabbt. Sekunder. Alltså min barndom ligger i såna där lådor. Ja, men då har du ju lite att liksom sätta in och göra. Absolut. Du, det här var jättespännande. Tack snälla Kalle för att du kom hit. Jag känner mig inspirerad nu också. Ja, kanske härligt. Det är ju meningen. Se dem där. Ja, men precis. Vad bra. Ja. Kul. Mm.